Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är återigen dags för att reagera på era setup-videos. Denna gången blir det Xbox och PlayStation och det kommer vara riktigt feta setups. Innan vi drar igång, vill ni ha fler sådana videos, tumma upp videon nu, det är viktigt. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan så ni alltid får notis när jag släpper videos. Och vill ni stötta mig och fortsätta göra det här, skriv in Kevster under Support the Creator när ni spelar Fortnite, så blir jag skittacksam. Nu rullar vi videon. All right, då börjar vi. Frågetecken. Ledslinga taget ser nice ut, städad, snygg setup, ingenting speciellt. Det var inte så mycket att se på. Olmar, 8, shit. Asfet setup, den här grejen på väggen alltså. Den var riktigt snygg. Ilmar, FIFA 20, gillar han, geten med, okej. Okay. Clean setups, två stora skärmar, den var nice. 09 Neo Gamer, shit vad snygg setup. Han sparar på såna här pop-up-figurer, har lite stående figurer där med lampa. Snygg och städad PlayStation setup, den var clean som fan, den var nice. Abben, okej, okay. Han har en skön gamingstol, tv på väggen, PlayStation med lura och allting. Shit, clean setup, mycket benutrymme, du kan ta upp benen på PlayStation där jämte. Clean setup, funkar att giva på. Adde 23, okej. Okay. Två skärmar, kan man ha två skärmar på PlayStation-chatten? Eller så har han en dator där kanske. Fet, ledslingan, matchar med musen och tangentbordet. Clean setup, ingenting sådär. Aidan Sve, hej, där ser jag ju. Ledslingan gör, alltså du vet, ledslingan gör skitmycket YouTube, alltså det är helt sjukt alltså. PlayStation setup ser ut som clean, han har mus och tangentbord också, så han sitt headset där, den var nice alltså. Fotpall och också där under, asgött. Agaton, ej vad fet setup, TV på väggen, laddkabel till sina Xbox-dosor, hyllorna var nice, det var clean setup där, snygg. Albin, okej. Okay. Också jätteklin setup, mus och tangentbord och så har han sin laddare där alltså. Ingenting mer som behövs. Clean som fan, riktigt nice. Oof, Albin, disco i rummet alltså. Soffa där antar jag, så spelar han på Xbox eller PlayStation ser det ut som. Cleant rum, högtalare och allt det där, nice. Alexander Svensson, oof, fet setup där. Ledslinga bakom som matchar lampan, mus och tangentbord. Snyggt och städat, tagit sin skollaptop som man kan ha en till skärm. Jävligt nice, king. Uff, Alfons Edberg, stor curved skärm, mus och tangentbord han kopplat in, snyggt och städat. Den var fet. Oh, vilken jävla drömsetup, eller en soffa har han där. PlayStation där framme och PS3 med, LED bakom skärmen, LED under soffan. Shit, det där var klint. Vad tycker ni? Kommentera. Shit, vad nice den var. Allan Ballan, okej, okay. Vilken mysig setup. LED-slinga, LED bakom bordet, två skärmar kopplat in PlayStation, mus och tangentbord. Clean som fan, riktigt nice. Allan Ballan. Okej, okay, Alvin Fredriksson, kolla sig då. Börja gå vatten. Ledslinga, Coca-Cola, kyl. King, älskar Coca-Cola. Stort bord, städat och snyggt. Clean som fan. Hey, Anton Åkerberg, han har kopplat in micken där med. Nice. Asclean setup, snygg skärm med ledslinga där vid fönstret. PlayStation, Xbox där. Jättesnyggt och städat. Asfet alltså, nice Anton. Antennen, okej. Okay. Snyggt bord. Nice tangentbord där, han kopplat in mus till Xboxet. Jätteskönt stol, clean, kabeldra lite kanske så du får mer fotutrymme, men den var clean alltså, fet. Benny Noob, okej. Okay. Han har så här loftsänk, fan vad nice. Två skärmar, mic, PlayStation har kopplat in, kabeldra lite så det inte ser så jävla stökigt ut så blir det asnice. Okej, okay, Benny har dratt en ledslinga där, stor tv-skärm, kopplat in mus tangentbord, clean. Uff, Brodslim, nice setup där. Ledlist, två skärmar, kopplat in med en macka där ja. PlayStation, fotpall, snyggt och städat. Den var nice, alltså fet. Jag är lite seger av chatten så jag bara kan säga så här. Okej, okay, Carl Games. Den här stolen ser inte bekväm ut. Ja, den funkar att spela på. Den ser inte så bekväm att sitta på, men det funkar. Challe där, gammal träbord. Också clean, ingenting speciellt. Ledslingar gör mycket, alltså. Eller någon lampa. Charlund också där, en skärm. Och så en PlayStation där och sen PS-dosa, en lampa där. Ja, clean. Chillamannen, jag gillar inte när LED är på framsidan av borden. Tycker ni det är snyggt YouTube? Ni får kommentera. Två skärmar i alla fall, kopplat in mus och tangentbord. Clean, det är en dator där. Undrar om den här datasetup han har skickat in fel alltså, men det var clean. Uff, hej Hampus, födelsedagslidet plansch, king i hand. 203 eller 284, jag ser inte, men det var jätteclean setup. Fotpall, snyggt och städat, clean som fan, fet. Damrin, okej, okay. Han sitter där i gamingstol och gibbar, fan vad soft. En skärm där mus tangentbord har kopplat in. Shit var clean. Han sitter där med fotboll eller så här benstöd uppe. Nice. Elias Diner. Clean. Han har en soffa där han sitter och gibbar. Nice alltså. Det ser mysigt ut. Uff. Är det två bröder? Är det LAN eller? Det ser ut som LAN. Men det var clean. LAN är nice grabbar. Shit var nice. Fet setup.
Uff, DS1 Erik har en stor tv-skärm till Xbox. Mustentorna har kopplat in, nice som fan. Du får fixa kablarna under så kommer det se nice ut. Jag gillar inte LED framför, alltså. Det är inte snyggt. Alltså. Tycker ni det är snyggt? Elias, stor tv på skärmen och gaming står perfekt där. Clean där, alltså clean. BMX Elliot också, LED-list. Kopplat in mustentor, högtalare där, den var clean också. Alla är clean, jag kommer säga att alla... Kommer någon vara ful och säga att den är ful, men alltså alla har inte alla... Jag kan inte köpa så mycket grejer, men det är okej. Det är okej. Ja, clean setup, stort bord, kopplat in mus och tangentbord, gibbar, Elliot, nice. Nu ska vi se, Eltin, nice där. TV på väggen med LED-list bakom, har sängen där, kan titta på filmen och ska slagga. Eller soffan, gibbar är fet som fan. Uff, Emil, är det högtalare där eller? Eller är det någonting, något annat? Clean setup, snygg. Lite konstig vinkel bara, men det var nice. Emilio, också stort bord, den dator under med, så jag antar att han kör både och. Cleant. Challe, Emil spelar också LED. Fan vad snyggt det med bara en mörkt nedsläckt och LED-slinga alltså. Det ser asnice ut. M-katastrof. Han har en Rubiks kub där med. Det är bra, hjärntränar lite. PlayStation, sitter och gibbar där, funkar. Stolen ser inte skön ut. Erik, gamingstol. Snyggt träbord, cleant och städat. Perfekt där, riktigt snyggt. Det ser asnice. Uff, är det sängen där framför eller? Stor tv, lite lampor och sånt. Högtalare, fet alltså. Nice. Okej, hörnbord. Lagt in någon ledsling eller lampa någonstans som lyser upp. Ser clean ut, snyggt och städat. Bra jobbat, fail saves. Fiska med Rantsov, också clean setup där alltså. Ingenting att säga, mus tangentbord, ser nice ut. Också där, Frans har skollaptop där. Sitter och gibbar stolen, ser inte skön ut. Kristoffer, okej. Också jätte där, BMW och cross gillar han. Tangentbord och mus, högtalare, clean setup. Jag kommer säga clean jättemånga gånger. Freaky, också jätte, ser också nice ut. Kabeldra lite där bara så kommer det bli dunder. Ingenting att säga. Avicam, nice, högerblusbild han skickar in. Han spelar Fortnite där, sitter. Kabeldra, det ser för jävligt ut. Annars ser det bra ut, gaminggurkan. Tänk på den mus man sitter och gibbar, det funkar. Uff, gott och blandat. Shit, vad clean setup. Hörnbord, fotpall, ledlist. Mixerbord, han DJ-ar nog. Nice, fet. Gurka, tomat också så här LED-list och matchar med rött alltså. Det ser så mysigt ut. Det ser nice ut. Hagge Junior, clean där. Boxningsboll med när du blir arg på Fortnite. Det ser nice ut. Kabel drar lite, det ser inte nice ut med så mycket kablar. Annars så tycker jag det ser riktigt gött ut. Uff, Hampus, det där är en clean setup. Snyggt hörnbord, den där lampan som lyser upp städat. Snyggt fotpallen där under och gamingstol. Shit vad clean den var. Hampus fet. Harris, han också kan köra bilspel och grejer. Fan vad soft alltså. Den ser riktigt nice ut. Vad fan är det som ligger där under chatten, ser ni? Harry Karlsson, kolakyld där. Shit vad nice. Stor tv, sitter gibbar i soffan. Antar jag, riktigt nice Harry. Också där en helt vanlig setup där med LED-list. Ser cleant ut och städat och nice. Nice, Hugge. Hugo med, LED-list, kolakyld. Fan vad gött. Kabeldratt där, snyggt med tangentbord och mus. Städat, riktigt nice. Hugo, det ser stökigt ut. Men annars ser det nice ut. Kopplat in mus och tangentbord. Clean. Också clean. Abbe, shout out till Abbe. Ingenting speciellt. Helt vanligt setup. Ser nice ut. Kopplat in skollaptop där alltså. Nice. LED-listen där. Mus och tangentbord som lyser upp bra. Lite högtalare under. Clean alltså. Nice. Empa också. Så där LED-listen där. Kopplat in mus och tangentbord. Det ser clean ut. Är det många som kör? Ni som tittar på det här. Ni som kör på PlayStation eller Xbox. Kommentera under om ni kör med kontroll eller med mus och tangentbord. Uff. Vilket jävla dunderrumjack, eller? Datorn där, stor tv med lampor. Shit, vad clean setup, Jack. Asvet. Janne Ripa. Stor tv-skärm och ställt dit ett bord. Alltså. Shit, vad clean. Är det nice att spela med på stor tv? Jag måste pröva den här gången. Excel Jiffy. Det där gamingbordet är nice, det där skrivbordet. Har kopplat in Xbox där, gamingstol. Snyggt och städat, fet alltså. Jenny Fransson också satt upp tvn eller skärmen på väggen. LED-list där, hon har switch där med. Snyggt och städat, fet Jenny. Face Jon Joensson. LED-listen där. Snyggt och städat, mus tangentbord. Fan vad snyggt setup. Clean, han har dratt kablarna ish med, så det är bra. Jonathan Roslund här så kan köra ratt och det. Fan vad gött. Jag har med ratt alltså. Borde jag göra en video när jag kör med ratt och grejer. Clean som fan. Nice setup. Oh, fan vad cool tavla på väggen. Snygg setup, clean och städad. Skön stol ser ut som, fet. Just stop try GG. Kakan också snyggt och städat med lite växter. LED-list där, det ser fet ut alltså. Kakan, fet setup. Också en Karlsson, det ser nästan samma ut. LED-list, snyggt och städat, nice av fan.
Cut 1000, leddis på golvet var fett. RGB-tempor och mus och där. Clean som fan. Fotpall är viktigt, alltså jag älskar fotpall. Kevin Ambrose, okej. Okay. Han har kopplat in dator med. Ser nice ut, jag har halvspelna chatten. Eller YouTube. Oh, Kevin Pettersson matchar med grönt överallt. Det ser nice ut. Perfekt setup. Ej, skärm, mus, många som kör mus åt tentbord. Fotpall under, eller vad fan är det som står där? Nej, det är hans, det är för fan armstödet. Städat och snyggt. Gaming, eller skön stol ser ut som. Gibba där, ser nice ut. Kycklingen sitter på stor tv och stor fåtölj eller stol där. Ser nice ut, städat, det gillar vi. Langrabben, helt vanlig setup. Den funkar att gibba på. Ej, Lanyas, också jätteclean och snyggt med kablarna. RGB-tentbord där, det ser clean ut. Där var en helt vanlig setup. Den ser bra ut. Den ser bra ut. Leo TTV Kid. Den där jävla flamingon alltså. Tänt på mus. Stolen ser inte skön ut. Leo Fortnite. All right. Stor skärm där. LED runt musmattan. Coolt, coolt. Som matchar och också. Fet. Levi Andersson. Stor curved skärm. Kopplat till mus. Tänt på hans PlayStation. Och den där lampan. Det var nice. Oh, Lil Wayne. Bild på mig där. Han har Xbox där och så har han en TV där uppe när han ska titta på TV. Det är också nice att koppla in TVn alltså. Det är ett mus-tentbord och allt det där. Det ser clean ut. Städat också. Nice. Loco Loco. Den här var också as-clean. Snyggt gamingbord. Matchar med rött överallt. Lite gamla kartonger där till sitt headset. Den ser clean ut. Fet som fan. Oh! Den här var riktigt snygg. Hörnbord. Sin mikrofonarm. Två skärmar. Och så har han Xbox där. Shit var clean. Den här var riktigt nice. Mordy. Fet som fan. Malin, hon har en tv på väggen, alltså sitter i soffan tror jag. Fan vad gött att sitta och gibba i soffan alltså. Städat och snyggt Malin, nice som fan. Malte, också två skärmar, LED-list, mus-tent på det här kopplat in. Ser rätt städat ut med, det gillar vi, snyggt. Måns, fet där alltså. Det ser nice ut, den här Star Wars ser ascool ut. Stor skärm där, snyggt och städat. Och så har han våningssäng, king våningssäng alltså. Okej, Mille, han gillar Poppy, jag fattar inte grejen med Poppy. Kan ni förklara det? 6 stycken poppis, LED-list, han kan köra bilspel i alla fall, fet som fan. Men jag gillar poppis, vad är grejen? Melker, nice, kabeldratt en del, snyggt bord, snyggt och städat, två skärmar, fet som fan och skön matte under mig. Melvin Detteberg, all right. Det ser jätte också snyggt skrivbord där, matchar med rött överallt, den ser riktigt clean ut, fet Melvin. Och Milo, L22 där, rep L22. En helt vanlig setup, ingenting speciellt. Mixter, okej, okay, han spelar med skärmen böjd alltså. Snyggt och städat i alla fall, fet där med LED-listen. Oh, nummer 1, Nielsen. Fan vad clean setup med bakgrunden där och rött där med poppy som matchar och allt det där. Clean som fan. Vad fan, är det en lampa där till höger eller? Oh, Neo Hulten sitter som gamingstol och en stor jävla tv och spelar Xbox. Shit vad clean den var. Städat och snyggt med matchar med svart och vitt överallt. Shit vad clean den var. Den var riktigt nice. Ni får kommentera vilken ni tycker är fetast. Närsim också ser jättekleant, snyggt och städat ut. Bordet där, kabeldratt, jättesnyggt med LED-listen där. Fet Närsim. Närsim, förlåt. Två skärmar, mus-tentbord, LED-list. Ser clean ut. Nice. Oh, det där bordet har många. Det är fett poppy alltså. Snyggt och städat. Det ser jättenice ut alltså. Oliver, shit vad cleant rum alltså. Fåtölj där, sängen där. Och så har han så han kan köra ratt där. Mus-tentbord han kopplat in. Den var snygg. Snyggt och städat rum med Oliver. Fet som fan. Oliver också, helt vanlig setup med sin skollaptop. Det ser bra ut. Oskar Rosin, det ser också bra ut. Vanlig setup, ingenting speciellt. Oskar Dzichomski, om jag har stavat fel där. Jättesnyggt, cleant. Kabel drar lite så kommer det se riktigt nice ut. Fet. Oskar, stort bord där och jävla stor soptunna och slänga skräp. Kabel drar så kommer det se kung ut med en liten LED-lit runt kanske. Fet. Oskar, shit vad stort bord hade. Tre skärmar, massa grejer. Skrivar och grejer till och med. Shit, så alltså, vem använder sånt? Snyggt, det ser nice ut, städat och nice. Åh, Oskis. Hej, med LED-listen, det är fult framför. Jag gillar inte det, jag måste säga det. Annars var det en jätteklin setup, snygg som fan Oski. Pelle, lite dålig bild. Men det ser ut som en vanlig setup, funkar att gibba på. Kabeldrag där som blir nice. Peter Shapiro. Det här är perfekt, snyggt bord. Stor tentbord där, mus tentbord. Och stor musmatta, ingenting mer. Ser clean ut som fan, alltså den var nice. Fet. Pizza Boys, det här är old school gamingbord. Det här är så här, sånt här skrivbord hade man när jag var liten. Det ser bra ut. Du missar lite av skärmen där, men det är okej. Okay. Public Hook, all right.
Träbordet ser nice ut, lite dålig bild bara, men det ser nice ut. Kavlar och allt det där alltså. Vi kommer göra så att vi avrundar videon där vi tar sista pyro, gamingbord, massa jävla poppis. Varför lägger man pengar på det? Det är bättre att, fan vet jag, köpa skins eller, fan vet jag, toapapper i dagens coronatider. Den var clean alltså. Vi har gått igenom en del nu, jag vill inte göra de här videosen för långa. 15 minuter får räcka. Feta setups alltså, vi har runt 80 bilder kvar inskickade. Så vill jag att jag ska fortsätta göra Xbox och Playstation bilder så kan ni skicka in mer. Kommentera om ni vill att jag ska reagera på något annat än gaming setups, kommer vi göra det. Ni som har tittat så här långt, tumme upp videon. Kommentera vilken setup ni tyckte var fetast. Så ses vi nästa video. Kötta på nu, det är påsklov, så njut av det. Så hörs vi nästa video. Kungar den 9.